Başlanıyor. Tavuk şart. Ayağı iyi dedi ama. Är det bra? Det är svårt att beskriva hur gött det är egentligen. Ja, det är magiskt är det. Alltså, jag är så lycklig. Att det, när man var i Tjeckien så okej, det var mycket folk där. Men nu när folk har fattat hur bra det här är och alla sluter upp och alla, det är så magisk stämning så det är... Nej, jag är bara lycklig. Jag är bara lycklig. Vad heter du? Var kommer du ifrån? Marcus från Kungsbacka. Du Marcus, jag har fått höra en sak. Att vi har varit här en stund och det har varit väldigt grym stämning och fint och sådär. Men du har gjort en grej idag, du och dina polare. Kan du inte berätta om det? Ja, han snubben som vi hängde med igår, han var på uteserveringen. Ja, antagligen hemlös kille. Han har nog det största hjärtat i Polen. Så märkte vi idag, jag såg det inte igår, men vi märkte det idag att han går runt barfota, eller han går runt i strumpor. Så jag och Joel, en annan polare, vi gick och köpte ett par dojer till han. Och för oss var det, det var inga pengar så. Men han började gråta och han var lycklig och det värmde mitt hjärta så mycket. Han har gått runt här, han har fått en Sverigetröja, han har fått en biljett till Svenska Klacken. Och som hjälte, men så går han runt i strumpor. Det första jag tänkte var, vi måste hitta en skoaffär. Han behöver ett par dojer liksom. Och att kunna göra så. Jag är så här, en liten grej för mig, men för han betydde det väldigt mycket. Hur var det för dig när du såg hans reaktion och han började gråta då? Nej, jag stod bara kramade han. Jag förstod inte, han försökte prata lite polska med mig, men han grät ju. Nej. Han grät ju och det var enda, då kände man att han uppskattade det. För att han hade så två till polare som satt med skor där och så, men bara det att han grät och gav mig den bästa kramen jag någonsin varit med om. Det kan leva på länge. Det är inte så att jag vill skryta om det så. Det var bara, han behöver ett par dojer. Väldigt fint gjort. Det var fint gjort. Nu ska du få hoppa med dina pung. Står på torget i Kielce med Lena Hunt som är ordförande för Camp Sweden. Hur mår du? Det går bra, tack. Det går inte att få bättre uppladdning inför match. Det är bra drag. Det är bra drag och bättre blir det. Det är snart dags för att avmarsch mot matchen. Men det är många saker som är imponerar som är fina och så, men det är en sak som sticker ut lite som vi tycker i alla fall och tänkte du skulle få berätta lite om det. Ja, vad som gör mig ganska stolt att vara ordförande i den här föreningen är faktiskt det stora hjärta som svenskarna har. Och i varje land som vi är så vill man alltid integrera med de människorna som bor här. Och just idag så har vi faktiskt haft ett tillfälle där vi har haft en hemlös som har gått runt här på torget utan skor och ganska fattigt. Där vi hade några supportrar som gick och köpte matchtröja, nya skor och matchbiljett som de gav honom. Så han kommer att vara med oss i Klacken på matchen. Är det sant? Det är sant. Hur mottog han det? Hur glad blev han? Glad? Han började faktiskt gråta. Han blev jätteglad. Och det gör mig stolt för vi svenskar är, och svenska supportrar är fantastiska. Alltså. Det är riktigt roligt. Det är lite extra härligt att höra med tanke på att det hade varit lite stökigt igår och så. Att det finns en annan sida av det också som är lite finare. Ja, det stökigt som var igår. Jag gör inga kommentarer om det. Det är sånt som händer. Men överlag så svenska supportrar är väldigt fantastiska och vi har gott rykte i Europa. Och det ska vi fortsätta ha. Tack så mycket. Vad tänker du?